Isak Bengtsson heter jag. Och jag är 19 år gammal. Och jag odlar potatis. Det var bara en kilometer härifrån som Sveriges första färskpotatis odlades. I Jörslöv. Och jag ser det som ett stort privilegium att få odla på samma mark. Jag är väldigt mån om det här att försöka hålla potatisen färsk och som en sån god produkt som det är. Och inte liksom massbevattna eller lägga för mycket väv för att få upp en produkt snabbt. Utan att kunna hålla en stabil kvalitet genom hela sommaren. Och för att få fram en bra produkt så behöver du ta det försiktigt och behandla grödan med omsorg. Så därför skulle jag säga att jag producerar en god produkt. En god potatis. En god potatis.